En gumma råkade av pur nyfikenhet ramla ut genom ett fönster och slå ihjäl sig. Ur ett annat fönster stack en gumma ut huvudet och började glo på den som hade slagit ihjäl sig. Men av pur förvåning föll också hon ut genom fönstret och slog ihjäl sig. Sedan föll en tredje gumma ut genom sitt fönster och en fjärde och en femte. När den sjätte gumman hade fallit ut genom sitt fönster hade jag fått nog av dem och begav mig till Maltsevtorget där någon påstods gett en stickad tröja åt en blind man.